Välkomna till ett lite kortare avsnitt här på Car Explorers. Vi har tagit ut oss här i regnet för att titta på en väldigt lyxig bil. Nämligen Range Rover SV, där SV står för Special Vehicle. Så det här ska alltså vara den lyxigaste varianten av Range Rover, där man egentligen kan konfigurera bilen i princip hur man vill för att matcha precis de behoven som man har. Och vi har fått möjligheten att provköra den lite. Vi kommer lägga in några fina sekvenser från interiören. Det här är versionen där man har enbart 2 säten bak, vilket innebär att man kan ha en kyl, ett bord och liknande. Men nu ska vi ta den på en liten sväng. Det här är long wheelbase-varianten, vilket innebär att den är väldigt lång. Men tack vare fyrhjulsstyrning så ska den vara väldigt enkel att köra runt med och navigera. Nästan lättare än en go-kart sägs det. Så häng med oss här på det här korta avsnittet när vi tittar på vad den absolut lyxigaste Range Rovern känns att köra och känns att sitta i. Och redan när jag startar bilen så hör jag den mullrande V8. Trots att det är en väldigt mycket lyxigare bil så hör man ändå tydligt motorljudet. Och det tror jag absolut inte är något negativt. Förr i tiden så försökte man verkligen maskera motorljudet väldigt mycket, eller så mycket som möjligt. Nu tror jag faktiskt att det finns en anledning till att det hörs väldigt bra. Och då kanske vissa av er undrar, men vad har förändrats egentligen? För vi har ju kört Range Rovern för ungefär 2 år sedan och då recenserade den. Och vi kan säkert lägga en länk här lite högre upp från den provkörningen. Och vad har då förändrats här mot den First Edition som vi körde då? Det här är en Special Vehicles. Den stora skillnaden interiörmässigt är dels att det är ännu mer påkostat, ännu mer lyxigt. Vi har som sagt kylen bak, vi har ett bord, vi har stöd för benen, eller egentligen vaderna om vi skulle säga så. Och här i fronten så har vi keramiska inlägg på alla spakar och vred, vilket gör att bilen känns nästan ännu lyxigare. Sen så hade jag kanske personligen inte kunnat lista ut att det här är keramiska inlägg på allt här jag rör här. Vet inte om det syns helt och hållet. Men det är det är. Och ja, det ser ju väldigt bra ut med den här krämfärgade inredningen. Vi skippar uppdateringen. Oj. Och det är... Oj, nu kör du för långt. Det är precis lika mjukt som när vi körde Range Rover sist. Nu tror jag faktiskt att vi har den största skillnaden i bilar någonsin, för att vi har alldeles nyss spelat in ett avsnitt med en Suzuki Jimny på Island och kört lite offroad-körning. Och uppenbarligen så är det en del skillnader mellan dessa 2 bilar. Speciellt med tanke på att den här bilen som vi sitter i nu kostar nästan 10 gånger så mycket som en Jimny. Och det är egentligen inte här i förarsätet som man vill sitta i den här bilen, utan det är egentligen i baksätet man vill sitta. Så det kan vi kanske lägga några overlays på hur det ser ut där bak. Men även sätet här framme är otroligt bekvämt. Ventilerade säten såklart. Och bara allmänt en fantastiskt lyxig upplevelse. Och speciellt när det är lite krämfärgad inredning. Man gasar på här lite. Med den här krämfärgade inredningen så är det ju verkligen... Det ger en lite lyxigare känsla. Jag tror att det inte skulle alls kännas lika lyxigt med en svart inredning till exempel, en mörk inredning generellt. Något som vi klagade på, om man kan säga så, i den senaste provkörningen av Range Rover First Edition, det var att den här delen av ratten, nu vet jag inte heller om det syns där i kameran, men den nedre delen av ratten kändes lite plastig, och den har man tyvärr har man kvar. Jag undrar om man kan konfigurera bort den. Men det är mest en detaljkommentar. Som tur är, vi gillade ju verkligen reglagen. Nu vet jag inte heller om man kan se dem särskilt tydligt. Men vi gillade verkligen reglagen, så man kan reglera temperatur och fläkthastighet och liknande. De finns kvar,
i modellår 24. Men modellår 25, då har man faktiskt valt att ta bort de här reglagen för temperatur och fläkthastighet. Som vi verkligen gillade när vi väl lärde oss hur man skulle hantera dessa. Och det är för att få en lite mer minimalistisk look. Och istället så har man lagt in alla de... det kan man styra från infotainmentsystemet istället. Vilket kanske är lite synd, skulle vi vilja tro. För att då tar man bort alla fysiska knappar och reglage. Vilket vissa gillar, andra inte. Jag tror att vi skulle vilja ändå behålla dessa. För det är ändå bara 2 stycken reglage. Det gör inte så mycket för utseendet. Vi har fortsatt samma infotainment-skärm som vi kände igen från vår senaste provkörning med Range Rover First Edition. Så mycket är väldigt likt, men återigen, det som är speciellt med just den här versionen, det är att det är de små detaljerna. Och lite som vi pratade om senast i vår video, det finns olika nivåer av lyx. Och Range Rover First Edition är en otroligt lyxig bil. Men här tar man verkligen ett steg till i och med att man kan konfigurera så pass många detaljer just efter sin smak. Och priset är ju därefter. Vi kan försöka leta upp priset, men det är ju ganska så ordentligt mycket högre på den här Range Rover Special Vehicles jämfört med exempelvis en First Edition eller Autobiography. Ska få se här om vi kan svänga lite. Här är vägen extremt ojämn, måste jag säga. Och det känns ju knappt. Det känns verkligen inte alls. Nu kör jag också väldigt sakta, men ja, det är ju en fantastisk komfort fortsatt i Range Rover. Här har man inte förändrat något enbart för att det är en Special Vehicles, utan det är standard. Ska vi se här, nu har vi inte supermycket plats här. Men i och med att vi har fyrhjulsstyrning så ska det vara inga problem alls att svänga runt. Och det är det verkligen inte. Oj, oj, oj. En fantastisk svängradie. Trots att vi har en long wheelbase version. Vilket gör att den här bilen är väldigt lång. Vi kan få se om vi kan få till några fina sekvenser utifrån bilen nu här i regnet. Vi ska se om vi kan dra på lite här på raksträckan och vi bara trampa på gasen ordentligt. Ja, absolut. Här flyger vi fram på bara några sekunder. Och trots att det var ett farthinder där, så det kändes bara väldigt mjukt. Dovt, mullrande ljud. Kanske lite långsam på kickdownen, men det kanske var mitt egna fel. Och så flög vi iväg. Det här är en enorm bäst. Det är baksätet i denna fyrsitsiga SV som är bilens höjdpunkt. De lyxiga materialen ses i allt från sätena till mittkonsolen och bordet. Tack vare den långa hjulbasen kan man luta sätet och resa i absolut första klass. Det finns flera nivåer av lyx där Range Rover SV representerar den allra högsta nivån. Om Range Rover i standardutförande kan jämföras med en restaurang med en Michelin-stjärna, så har Range Rover SV det lilla extra, likt en 2-stjärnig Michelin-restaurang. Passande nog var det just på 2-stjärniga Aira som denna inspelning tog plats på Range Rover House.